Som ni ser framför mig nu så har vi Division Rivals belöningar tillgängliga och vi ska öppna dem här. Och som ni också ser precis ovanför mig nu så har jag fortfarande 0 XP. Då tänker ni kanske så här, Frollman, har inte du börjat grinda? Skulle inte du spela Footchamps-kvalet? Skulle inte du få lite XP? Skulle inte du... Det var mycket tankar i mitt huvud när jag spelade in då den förra videon. Men sen gjorde jag ju bort mig. Jag som inte spelade Ultimate Team så mycket förra året. Jag ska vara ärlig, jag tar på mig den. Det var en macka jag fått ta på mig. Det var att Footchamps-kvalet resetas när det kommer ny season. Och jag var halvvägs igenom. Jag spelade rätt bra, hade vunnit några matcher. Och tänkte okej, jag ska cruisa igenom de sista matcherna. Plocka lite goda rewards till er och kunna visa upp. Men så är det resetat och det är 10 stycken matcher. Och för att få någonting bra så behöver man ju gå typ 8-2-9-1-10-0. Och jag känner att den tiden finns inte riktigt här för att kunna göra någonting. Så istället för att göra Footchamps-kvalet så tänker jag att vi ska öppna något av de här feta New Season-packsen. Så jag tror det kan bli bra ändå. Men vi har ju Rivals-belöningen i alla fall. Och då kan man ju kika på, okej, ska man ha, det här är Division 3. Ska man kika på om man ska ha Tradable då. Och då har vi alltså ett sällsynta spelare, Premium Jumbo, ett guldpaket Premium Jumbo. Eller Untradable då, med detta. Eller då Untradable med lite coins. Hur mycket coins är det i Division 3 då? Det är 25 000 mynt. Jag tycker den här personen är lite tråkig. Kör man RTG så tycker jag man ska ta Tradable. Kör man Untradable så får man ju mer till fodder. Och det är det vi vill göra nu. För utöver att öppna Rivals Rewards så ska vi också göra Kulusevski idag. Så ja, det känns ändå som att den här videon är... Den är ändå rätt späckad med saker. Så jag tror det kan bli bra. Jag tror det kan bli bra. Och det är skitkul också att ha med er i kommentarerna. Som sagt, jag kikar fortfarande på hur vi ska kunna skapa en Discord och hela den här biten. Men det kommer längre fram. Här har vi i alla fall 2 player pack. Vi har 2 spelare Jumbo, 2 guldspelare Jumbo. Och sen har vi... Division 3, välkommen till klubben. Belöningar från förra säsongen, ja just det. Rival säsong 1. Det tyckte jag var lite tråkigt ändå att de inte hade då 90 matcher. Och vi hamnar nu i Division 5. Okej, okay. Det är ändå sjukt att de inte... Ja. Mm. Så är det, det ser snyggt ut med FC24-Rivals S2-. Det är fantastiskt ändå. Här kan ni se att jag har resetats då mitt Footchamps-kval. Så jag blev inte lika sugen på att göra det. Jag, som sagt, jag gjorde bort mig där. Men vi har maxat med paket. Och jag kommer inte ihåg vilka som hörde till... Det är ju naturligtvis inte de som är tradable, men ni ser, vi har en hel del packs här faktiskt. Så enjoy this. Det är bara att luta sig tillbaka ju egentligen och smattra av dem här. Och förhoppningsvis kan vi få lite nice fodder så att vi inte behöver betala för kullus, så att vi bara kan slänga in SPCs vi redan har. Vänsterytter ifrån Barca. Och då är det Liga F och då är det Mariona. Och hon är ratad 81 bara. Jag tänkte att hon skulle vara högre ratad än vad hon faktiskt var. Men det här var untradable. Jag måste lära mig att komma ihåg det alltså. Så vi kikar där. Ska vi se om vi har några... Nej. Då skickar vi över dem där. Hur många packs har vi kvar då? Vi har 12 stycken paket kvar. Vi har ett till Premium Jumbo. Som sagt, jag räknar inte med att det ska bli någonting. Sverige? Mittback Gillestedt kanske? Ja, okej, kan vi skippa den. Jag räknar inte med att det ska bli guld och gröna skogar här liksom. Men jag hoppas ändå att det kan bli någonting. 84-ratade är någonting som kan gå in då i fodderlådan och användas mot en Kulusevski. Jag funderar också på att göra, som jag pratade om lite tidigare i veckan, göra Mudryk också. Bara för att ha honom och safe upp, för det är ett kul kort att kunna ha i olika utmaningar, olika videos i den här biten som jag och Jonkan ofta spelar in. Vi har Jordi Alba där. 83 rated. Sparar i klubben. Vi hade ingenting där som är tradable. Så då får vi skeppa bort dem helt enkelt. 2-playpack. Electrum klassspelarpaket som är tradable. Vi kör 2-playpack då. Här är silver i 2-player. Det är ju dåligt på riktigt att vi får en... Ah, okej. Okay. Så är det. Jag känner också av att jag är lite förkyld. Tradable, Electrum, spelarpaket. Det är här man vill ha någonting som man kan sälja då. Nederländerna, Cam. Och då har vi Leipzig. Vem är det då? Det är Xavi Simons. Just det, jag tänkte bara att han var i special card. Men han är ju SPC. Så det är ju inga konstigheter egentligen att vi får honom där. Han kanske går för någonting ändå. Snabbsälj gjorde vi i alla fall. Moving on. 78 plus. Får man någonting i ett 78 plus, då ska man liksom bara... Ja, det hade ju varit helt otroligt att få någonting i 78+. Vi har Mario Rui, 81, och ingen av de här ens är bytbara för att få lite coins, så vi får ingenting än så länge. 81+, 2-player pack. Vi blandar och ger lite grann. Silver i 81+, 2-player. Nej! Åh, oh, jösses! Vänta, va? Nej! Nej, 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 jag skippa. Hur kan jag säga att det är en silver i 81+. Det kan inte finnas silver i 81+. Jag var så inställd på att vi fick silver förut.
Skojar ni med mig? Men va? Ja, men det här är det sjukaste. Det här är det... Och jag skippar den. Men det gör ju ingenting. Den är ju fortfarande i klubben. Jag tror vi har en ny striker. Vad är det med mig i år? Varför ska... Jag kommer inte behöva spela... Vi behöver inte spela footchamps. Åh, jösses. Åh, jösses. Visst, det är 3-4. Men det är fortfarande en ikon. Det är fortfarande Wayne Rooney-ikon. Och jag säger det i silver. Jag är ju dum i huvudet. Och ni sitter nog antagligen och garvar något så brutalt där hemma. Ja, ja. Vi packar en ikon i chatten, säger jag. Ni som kollar på videon, så packar vi alltså... Mm. Och då vill vi inte ens öppna de här som är bra. Jag orkar inte med mitt FC 24 år alltså. Jag orkar inte med mitt FC 24 år. Jag skippar en Wayne Rooney. Ja. Vad ska man säga ens? Ja, det är helt sjukt. Det är faktiskt helt sjukt. Okej, så vi gör så där. Nej, vänta, det kanske var några av de här som var ändå som jag kunde switcha in, va? Ja, det kunde jag. Då ska vi göra det. Ja, för 800 mynt. Alltså, vi måste kolla i laget sen. Vi måste ju kolla. Jag pratar ju om att plocka in Smith och grejer. Det kanske inte är aktuellt längre. Vi har de här som är untradable och så har vi de här som är tradable elitpaketspelare. De här kan vi alltså sälja. Lewandowski. Bayern München. Okej. Zawidowska där. Ja, snabb sälj på allting. De här paxen är ju inte bra. Jag är fortfarande lite extas i att vi fick alltså Wayne Rooney. Jag fattar inte. Ännu en vanlig dag i Frolmans FC 24-liv. Lite så känns det. Lite så känns det. Vi sparar Ginter och säljer resten. Och sen har vi två stycken untradable då. Sällsynta spelare. Det här är väl från rewardsen. Så, men det kan inte bli bättre än vad vi redan har haft. Det kan ju inte bli bättre än vad vi redan har haft. Jag är fortfarande, det är igen då. Får spara dem vi har. Och så har vi ingen där, så vi får skeppa dem. Vad ska man säga ens? Försök bräcka det här. Nej, det kommer inte gå. Spanien, högerytter, det spelar egentligen ingen roll liksom. Det spelar ingen roll. Det går inte att bräcka. Det går inte att... Alltså, det är inte ens en lån. Det är ingen låneikon. Det är ingenting. Det är visst en untradable. Men det... kanske var någon av dem jag gick och väntade. Jag ska bara se om det gick att byta in dem. Nej, okej. Okay. Så där. Så det där var våra rival rewards alltså. Vad är det där ens? Vad är det där ens? Och jag sa vi behöver fodder till att göra Kulusevski. Till att göra kullu liksom. Det tror jag inte ska vara något problem om man säger så. En 86 rata då. Vad stod det? Behöver man en... Okej, så man behöver en Premier League och en Team of the Week. Det... Ja, det är så sinnes. Det är ju så sinnes. Kullu, kullu. Vi slänger in en Kunku. Vi slänger in Mané. Araujo kan vi nästan slänga in. Bacha kan vi slänga in. Araujo går ju för lite mer. Men jag kommer ju knappt antagligen spela. Men vi kanske inte ens behöver. Vi behöver en inform här också. Vi behöver kanske köpa en inform. För jag tror inte vi har den så högt ratad faktiskt. Vad är ratingen här då? 84. Jag ska bara se vilken rating vi behöver på vår inform. Räcker det med en 83? Nej. Det där gav vi ju definitivt rätt. Men... räcker det med en 84 ratad eller någonting? 85 blir 85. Den behöver vara 86. Okej, vi behöver bort här. Vi behöver köpa in någon...
Någon dag ska vi se billigast by rating. Ska vi se cheapest player by rating. Så har vi på 86 så är det typ Direlli. Oj, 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 oj. Frågan är, hur mycket går Araujo för 11k där. Och så Araujo, jag ska bara se så att han är väl mycket dyrare skulle jag säga. Ja, 30k så det är inte värt det. Girelli då. Christiana Girelli, konceptspelare, köper en där och söker på marknaden så. Ska vi se, 11, jag är fortfarande Wayne Rooney, vad är det än som händer där liksom? Vad är det än som händer där? Hallå, ni som sitter och kollar på det hemma liksom. Gör jag någonting fel? Har de gått upp så i pris? Ja, vi gör sådär. Skitsam. 1000 hit, 1000 dit, det spelar inte så mycket roll. 84 ratad då. Hur mycket krävs då? Räcker det med typ en 84 ratad inform eller något? Kolla bara. Det gör det. Räcker det med en 83? När vi har bytt ut nu? Det gör det. 82. Har vi någon 83 ratad inform eller något? Nej. Räcker det med 82? Nej, okej. Okay. Så en 83 ratad inform. Ska vi se då. Här ska vi se. Gold inform. Ply filters. 83 ratad. Då är det Baumann då. Så Baumann ska vi söka upp. Det var inte så farligt ändå ju. Baumann. Ja. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Vad är det ens? Vem är det? Jag vet vem det är. Det är också ett oerhört roligt kort. Fortfarande liksom helt så här. Okej, så om vi bara höjer upp den lite så finns det lite. För det spelar ingen roll exakt med coinsen. Så. Och då är det en Kunko spelar ingen roll, vi kommer aldrig spela med honom. Mané kommer vi aldrig spela med. Barca kommer inte spela med honom mer. Hon har gjort bra jobb. Tomori känns ju lite onödig att lämna in på ett sätt. Om jag ska vara ärlig. Som en 84. Det känns ju faktiskt lite onödigt. Vi har väl andra 84 att lämna in. Typ Marcos Llorente. Typ räcker det med Pellegrini? Nej, okej, okay, så. Så där då ska vi se. Och Ginter, Modric. Det blir bra. Så där. Kulusevski har vi där. Llorente lämnar vi in. Skitsam. Bacha. Vi kommer inte använda Llorente ändå. Dejan. Kulusevski kommer gå ut här. Och han trodde man skulle vara dagens bästa spelare vi får se i en sån här animation. Och det är det ju faktiskt i och med att vi skippar den förra. Men... Snyggt det här såg ut! Aj, vad har du? Vad har du för outrun? Okej, okay, så Dejan där. Vi behåller det kortet. Och kolla då, vi måste bara, det är inte så mycket kvar här egentligen att göra. Men så här ser laget ut som det är just nu, mitt lag. Jag har ju sålt då, jag har sålt Hansen, jag har sålt då Ballon d'Or-vinnaren Aitana Bonmati. Och vi har ju då 1,3 miljoner typ i coins. Och Kulusevski då kan ju ta plats i det här laget istället för Salah som vi packade här om dagen. Men nu blev det ju väldigt, väldigt intressant. Vart är Kulu där? Ja. Det är rätt snyggt kort ändå. Det är klint, det är klint. Vi fick alltså här då en, ja du. Vi skulle köpa Sofia Smith för 700k nästa vecka ish. Men det kanske får bli en weekly league med Wayne Rooney istället. Alltså hallå. Vet ni vad? Åh, det gör inget att vi inte spelar Weekly League i helgen. Imorgon så kommer det en video med Jonk där vi då kommer använda Kulusevski i någon typ av utmaning. Om det är en showdown builder, det får vi se. Men på något sätt i alla fall. Och sen får vi se vad som kommer de kommande dagarna. Jag är borta från FC24 några dagar nämligen. Så det kan hända att det blir någon dag utan video också. Men ni får jättegärna ta upp den här. Om inte annat önskar jag lycka till under Weekly League. Och som sagt, försök ha kul. Och bli inte farliga. Okej. Hej då på er!